tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple try to stop. Jonna är vår riding coach, vi tack om nu så gärna. Hon frågar våra hästar små, och för den ljusa stjärnan. Ingen av oss rider bra, för Jonna hon har åkt till USA. Nu får ni skärpa er lite, kom igen, rid! Måste träna så Jonna kommer hem. Kom igen, ut på pojkarna! Kom ut Jonna, stopp! Fram med benen när du stannar! Lägg ut skärparna! Nej, stanna då! Stanna! In i mitten, släng fram benen och stanna! Stanna! Backa, backa! Det händer ju inget! Backa, backa! Kalle Anka spratt till mer i gråten skratt. Ja, då vet Men vad sysslar ni med? Kom igen, ut med benen längre! Jag är upp nästan alla tiden igen! Kan du försöka stanna kvar på ryggen på hästen? Det här är andra gången idag! Ja, det här går alltid! Nej, det är benet! Vänster, det är där det kommer till höger. Det var lite stort på höger. och skrattar och bryter och sinnessjukt beteende. För här finns inte plats för en variation. Trots att tomten är oss annan god och god pension. Samma terror och ända tröstiga taxi. Som alltid snaps efter snaps. Så man åker hem när man är packad som mig på den 23 december. Så när man griper om dasset som en sköt sin röt och så gammalt, ja då vet man allt. Titta ner, titta ner! Titta ner! Det kommer en stopp, ut med benen! Ut med benen! Väg in i väggen! Väg in i väggen! In i väggen, så stanna! Maten stilla natt, ja då vet man allt. Jag ger upp! Nästa! Ja, det gick ju inte så bra där med pressgrejen på EM, så nu tycker jag det tar in nästa år. Fart på honom, full fart, galopp, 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 galopp,